There came in cut this. Go in the look here, everything's 10 pounds. Thank you. This is the person so you know. Oh, listen. This is the biggest one is 10. 12. Det är dålig luftfart. Jag ringer dig när jag kommer hem. Okej? Jag ringer dig när jag kommer hem, gumman. Älskar dig. Puss, puss. Sånt vill jag ha. Det är som att jag ska köpa hund. Yeah, sure. Yep.